Världens viktigaste oljesund är fortfarande inte öppet. Marknaden verkar dock inte ta in detta faktum. Samtidigt har USAs statsskuld blivit större än landets hela ekonomi. Och ingen verkar bry sig om den saken heller. Du lyssnar på Världsekonomin. Ja, Claes, läget för dig är vad jag förstår bättre, frisk, till skillnad från förra veckan där du tappert spelade in med feber. Läget i världsekonomin fortfarande ganska likt förra veckan. Ingen öppning i Hormuzsundet inte. Det senaste är att Trump pausat planen för att guida kommersiella fartyg genom sundet, och det här bara en dag efter att den här operationen började. Ja, och han hänvisar till att det är nya förhandlingar och de går ju strålande, som det brukar låta. Men det är ju, som du säger, det är ju ingen förändring av läget i sundet, vilket ju innebär att läget försämras eftersom inga nyheter är dåliga nyheter. Bristen på olja i världen byggs upp allt eftersom. Och vi ser ju egentligen det, tycker jag man kan säga, om man försöker förstå marknaden nu, så har vi ju haft det här att när det inte händer någonting då tickar oljepriset upp. Och sen kommer det nyheter av det här slaget att det är förhandlingar på gång och så vidare. Och även om marknaden kanske inte tar till sig allt som Trump säger, långt därifrån, så reagerar ändå oljepriset på det och oljepriset går ner. Så det tickar upp när ingenting händer, så kommer nyheter som typiskt då driver ner oljepriset eftersom man hoppas på en lösning. Och det här är ju, och det har vi sagt många gånger men det tål att sägas igen, det här är alltså den största störningen av global olja någonsin i världshistorien som vi lever igenom just nu. En femtedel av oljan går genom det här sundet. Den här störningen har pågått mycket, mycket längre än vad det sades att den skulle pågå när det här kriget började. Så att det här är en jättegrej. Ja, men det är det ju. Och sen ska man ju komma ihåg att det finns ju faktiskt motverkande krafter här, och den kanske viktigaste är att det frigörs rekordmycket oljelager som motverkar då alltså bristen på olja i världen. Inte fullt ut, för det är också så att en del användning av olja går ner, ser vi framförallt i Asien. Så att om man försöker förstå det här, vi har den här unika bristen, den unika flaskhalsen kan man säga, när det gäller oljetillförsel, och då tittar man på oljepriset och tänker varför är det inte $200 per fat istället för dryga 100. Så beror det ju åtminstone delvis på att det är inte riktigt lika mycket obalans som man kan tro om man bara tänker att en femtedel av världens olja inte tillförs, för att delvis är det också så som vi har pratat om tidigare att en del olja kommer ut från Mellanöstern, och det gör det ju framförallt via Saudis pipeline och sen på lite andra sätt, och det är ju inte helt uppskattar det där med någon precision, men åtminstone 10 miljoner, åtminstone 10% av global oljetillförsel kommer inte ut. Det får man nog säga, och det är antagligen lite drygt det. Men det motverkas delvis då av lager, lite ökad produktion på andra ställen och minskad användning av olja. För du är inne på det redan, men låt oss gå igenom på riktigt här varför oljepriset inte är $200 per fat. För att oljepriset har ju gått upp, men inte lika mycket som till exempel efter den ryska invasionen av Ukraina 2022, trots att den här störningen av oljemarknaderna alltså är större. Du pratar om lagren, alltså det här kan man ju läsa, utbudet av olja var väldigt gott när det här började. Jag tror till och med vi pratade om det här i någon podd förra året, lyckligt ovetande som allt som skulle hända om just hur stort utbud som det fanns av oljan. Hur stor är den faktorn i att oljepriset just inte rusar iväg mycket, mycket högre? Ja, men man har ju byggt upp lager under många år. Det finns ganska stora lager i AS, den internationella energimyndigheten, som ju, vill jag minnas, startade på 70-talet just för att planera bättre, eftersom då hade vi ju 2 OPEC-chocker 73-74 och sen i samband med iranska revolutionen 79, och då insåg man att vi behöver vara mer förberedda på
avbräck när det gäller Minst olja sagt. från Mellanöstern. Och då var man ju också betydligt mer beroende av Mellanöstern än man är nu. Nu är det ju USA som är största oljeproducenten i världen och så var det inte alls då. Så att man har ju lager och det pratas ju då om 1200 miljoner fat som finns i IAs lager så att säga, i de som ingår i deras statistik. Och då kan man liksom räkna bakvägen här, hur länge kan man hålla på då? Ja, om vi antar att det är 10 miljoner fat per dag som inte tillförs marknaden, ja då skulle man kunna säga att om motsvarande då kommer ut från lager, då är det 120 dagar som man kan, så att säga, utan att det får några konsekvenser alls. Och riktigt så enkelt kan man inte göra matematiken, för att till att börja med så är det inte så mycket lager som kommer ut. Även om det är väldigt mycket nu, under april verkar det vara mellan 6 och 7 miljoner fat per dag som har tillförts. Men det handlar ju också om att de här lagren ska landa på rätt platser på jorden. Så att det är ju, är det fysiska produkter vi pratar om här, så det är ju inte riktigt lika enkelt som att skyffla digitala saker över jorden som går blixtsnabbt. Som vi har märkt med det här sundet och fartygen som ska igenom där långsamt genom den här smala flaskhalsen där farleden inte är så mycket bredare än Öresund. Ja, så det är komplicerat, men de här lagren, att utbudet är gott, det spelar roll. Det är som man ska läsa också, att olja handlas ju på olika sätt, men att de här priserna för olja som ska levereras långt fram i tiden, de är väl ganska låga. Handlar det om att man tror att kriget kommer ta slut, eller vad beror det på? Ja, absolut, så är det ju. Samtidigt ska man komma ihåg att när vi tittar på pris och i den mån våra tittare och lyssnare tittar på oljepriset, så är det ju lätt att hamna snett där, för att vi kollar då på typiskt är det ju då att vi tittar på finansiella priser, inte på fysisk leverans, och Brent, som är ju den kvalitet som produceras framförallt då i Mellanöstern men även i Europa, alltså som Nordsjöoljan. Den handlas ju då tittar vi på terminspriser, det vill säga ett pris som inte gäller idag utan just nu då ett pris som gäller för juli, så det är faktiskt 2 månader bort. Och det priset är, eftersom kurvan är i det som heter backwardation, det vill säga den lutar neråt, det vill säga priset är högst idag och sen så förväntar sig marknaden att priset kommer falla och därför lutar kurvan neråt. Så att när vi tittar på priser, och nu har ju kriget pågått här i 2 månader, så kan man säga att priset har gått upp, men det har inte gått upp förskräckligt mycket. Men det har gått upp mycket mer om man kollar bara på leverans för juli. Om vi tittar på den punkten hela tiden så är uppgången mycket kraftigare. Okay. För att det har liksom, så att marknaden kan man säga har haft fel i sin initiala prissättning, som var att det här kommer vara väldigt kortvarig konflikt, det får stora effekter på kort sikt, men sen så är det över. Och där har man liksom tvingats att prisa upp hela kurvan. Det är fortfarande så att den lutar kraftigt neråt. Uppgången längre ut, om vi tittar i slutet på året, den är fortfarande mindre än det är i det vi kallar fronten, alltså de första kontrakten. Men även i de första kontrakten så har priset tvingats uppåt, eftersom det inte har skett någon förbättring. Det sker ju ingen förändring när det gäller transporter genom sundet, och därför har vi den här obalansen som blir mer och mer allvarlig. Man ska också säga det när vi pratar om lager. Ingen nation vill ju arbeta ner lager helt och hållet, för att det är en, så att säga, väldigt, väldigt utmanande situation att befinna sig i. Och då är det bättre att införa andra typer av åtgärder, kanske till och med ransonering av olja innan man hamnar där. För att då handlar det om nationell säkerhet till syvende och sist, och det vill man inte spela med. Så att det är inte riktigt så att man kan dra ner på de här lagren fullt ut till 0. Just det, så att lagren finns där, men ingen kommer använda dem fullt ut. Kurvan lutar fortfarande och åt det håll som man väl vill att den ska luta, men alltihopa har så att säga förskjutits uppåt av att kriget pågår så mycket längre. Så det är första skälet till att oljepriset inte är 200 per fat då. En annan hypotes då, olja är mindre viktigt idag, kanske inte jämfört med 2022 om man jämför hur mycket oljepriset gick upp efter den ryska invasionen av Ukraina, men den här argumentationen om att det här går inte att jämföra med oljechockerna, de som du har varit inne på 1970-talet, för att världsekonomin är mycket mindre beroende av olja, även om den här oljechocken är större. Såg en siffra
1973 så behövdes det 131 liter olja för då att producera $1,000 av globalt BNP. Och förra året är samma siffra då 52 liter, för att det behövs mindre olja för att göra lika mycket i ekonomin idag. Och alltså spelar olja mindre roll, och att det här kan vara en viktig aspekt av varför vi inte ser större effekter av den här jättelika flaskhalsproblematiken som pågår och har pågått mycket längre än vad någon trodde. Ja, absolut. Och tittar man på reala oljepriser så är de ju inte riktigt lika alarmerande heller som de nominella. Förklara skillnaden, Claes. Ja, men om vi tittar på hur oljepriset ser ut idag och så räknar vi bort inflation, så det är klart att ett oljepris idag på över $100 är ju mycket lägre realt än det var för 10 år sedan. Eftersom inflationen har ju stigit rätt mycket sedan dess. Och oljeberoendet är också lägre. Samtidigt ska man säga att det finns ju vissa sektorer som flygbranschen till exempel som är extremt beroende. Där finns ju inget substitut till flygbränsle. Så att det beror, man kan ju då tänka sig att spridningseffekterna inte blir lika stora. Samtidigt så är det ju så att vi pratar väldigt mycket oljepris, men det är ju många andra produkter. Naturgas är välkänt, men också så att säga, derivat och andra produkter som kommer att bli i kraftig brist om det här fortsätter. Och då är det allvarligaste av dem är konstgödsel. Derivat, vad menar du? Saker som kommer ut av antingen olja eller andra produkter som liksom blir restprodukter eller på andra sätt tas fram från de här fossila bränslena. Vi gjorde en lista på det här om veckan. Det var när du var på påsklov, tror jag Gabriel Mellqvist var här, men vi pratade om allt från kläder till priset på tomater till vinäger, chips, för att det är många saker som man inte tänker på har komponenter som kommer ur den fossila bränslesektorn. Fortsätt. Ja, nej, men och där så att där kommer ju bristen, det är ju en tidsfaktor här. Bristen kommer ju bli dramatisk om det här fortsätter. Då marknaden tänker även marknaden för andra produkter, för vi ser ju inte de spridningseffekterna fullt ut åtminstone när det gäller andra produkter, och framförallt inte om vi tittar på livsmedel som kommer ju då bli en följdeffekt av minskad tillgång till konstgödsel. Då kommer ju livsmedelspriser stiga. Men det bygger på att för att då är vi tillbaka i lager, att bönder generellt har konstgödsel i lager så man kan hantera en situation som innebär att det inte är någon tillförsel just här och nu. Men till slut blir det brist och då kommer man inte gödsla lika mycket, då kan man inte skörda lika mycket och då blir det brist på livsmedel runt om i världen som ju blir livsavgörande i fattiga delar av världen och inflationsavgörande i andra delar, kan man ju säga om man ska hårdra lite grann. Men då är vi kanske ett år bort. Någonstans. Och då är också den här längden på konflikten avgörande. Och där är det fortfarande så att om det här löser sig under närmaste månaden, säger vi, före midsommar, ja, då behöver de här spridningseffekterna inte bli så dramatiska. Men om det här drar ut på tiden och det blir ett liksom forever war, då går det nästan inte att se slutet på vilka konsekvenser det kan bli. Forever war, och där har de olika sidorna kanske lite olika tolerans för smärta. Den iranska regimen är ju ingen demokrati på det sättet. Den typen av regimer brukar kunna utsätta sina befolkningar eller kunna strunta mer i konsekvenser för befolkningen vid krig och även vid ekonomiska krig, som väl det här också kan sägas vara. Medan däremot USA, där finns ju en annan känslighet. Det är val där snart bensinpriserna har gått upp. Blir det Trump som blinkar först utifrån den logiken? Ja, det får man ju säga. Han verkar ju vara mycket mer ivrig att få förhandla. Sen vet vi inte vad som sker bakom kulisserna, men nu är ju amerikanska bensinpriset $4,5 per gallon. Det är ju nivåer som amerikanska väljare tycker är väldigt höga. Och det är ju så då att även om USA är självförsörjande på energisidan så har de ju mindre påslag på bensinpriset. Och det betyder ju att råoljepriset slår in mer i bensinpriset än det gör i Europa. Så att på det sättet så får ju den direkta inflationseffekten bli större. Och därmed också mer direkt effekt för amerikanska konsumenter, väljare alltså.
Så att det är ju det, jag skulle säga att det är en viktig faktor till varför marknaden tänker sig att det här är ett kortvarigt krig, att det är val i november i USA och man behöver minimera skadan. Nu vet jag inte hur mycket man kan föreställa sig att man kan minimera skadan. Just nu är det ju så att Republikanerna förväntas med bred sannolikhet eller hög sannolikhet förlora representanthuset. Däremot är senaten, som man tidigare förväntade sig behålla, lite mer en slantsingling kan man säga, enligt vad bookmakers tänker just nu åtminstone. Men fortsätter det här så kommer ju missnöjet öka och då är ju risken att demokraterna tar båda kamrarna, risken för Trump alltså. Mm. Ja, så det är det som marknaden i hög grad räknar med, att Trump är den som inte har råd att låta det här kriget pågå för alltid. Och samtidigt som Iran naturligtvis, även om det är en diktatur och så där, behöver man ju fortfarande finansiera ekonomin och regimen. Och det gör man ju via oljeexport och den hindras ju åtminstone delvis av den amerikanska blockaden. Så att det var ju strategin från USAs sida att införa den här så man skulle förhindra Iran att, så att säga, dra ut på tiden. Än så länge så har det inte fått en omedelbar effekt, men man kan ju hoppas att det här leder dem också till förhandlingsbordet. Vi går vidare. Men stannar i USA. En nyhet som kanske inte fått tillräckligt mycket uppmärksamhet i veckan, tycker i alla fall jag, och jag tror att du kommer hålla med mig, Claes, är att den amerikanska statsskulden nu är större än landets BNP, alltså än hela ekonomin, för första gången sedan andra världskriget. Är det här en stor grej, Claes? Nej, det skulle jag inte säga. Alltså jag tror att lite grann beroende på när och var man är och efter revidering och så vidare, så kan man nog säga att det har varit ungefär så tidigare också. För att man får ju komma ihåg då att ekonomin, när vi pratar om skulder i de här sammanhangen så tänker vi oss ju dollar. Alltså dollar och cent, nominella skulder. Och då tänker vi, då ska vi jämföra med nominell ekonomi. Och BNP växer ju då till att börja med i USA då med någon trend omkring 2% och dessutom inflation på det som har varit ganska hög. Så då är vi uppe på en 5%, kanske till och med dryg tillväxtnivå. Och genomsnittsräntan på skulden ligger under. Det är egentligen inte så, alltså som läget har varit under de senaste åren så är det snarare så att BNP växer snabbare än skulderna. Men inte desto mindre så, och 100% skuld som andel av BNP, det är ju jätteproblematiskt om man är i ett land som har svårt att låna pengar. 100,2% just nu. Ja, fortsätt. Precis. Men då har vi Japan som ligger mer än dubbelt så hög skuld som andel av BNP och länder som Italien betydligt högre, USA, även Frankrike. Sådär. Så att jag skulle inte säga att det där är någon magisk siffra, utan man får ju, för att marknaden verkligen ska ha ögonen på det där så krävs det andra ingredienser också som gör det lite mer kortsiktigt akut. Men det är klart att det inte är någon magisk siffra, men det är ändå en nyhet som jag tror borde få oss att prata mer om de amerikanska statsfinanserna än vad vi kanske gör. Och det finns ju ändå någonting i det här. Alltså det är en historisk nivå, 106%. Den noterades då 1946 och det är alltså efter andra världskriget. Det var snarare det som är storyn här. Då var skulden så stor för att man precis hade utkämpat ett krig. Nu handlar det om att skulden är så här stor för att det är skattesänkningar, det är ränta på lånen, det är framförallt åldrande befolkning, vilket gör att saker som Medicare och Social Security kostar väldigt mycket. Samtidigt betalar man mer i ränta på sina lån än för hela till exempel Medicare. Så det kostar ju lite att finansiera den här skulden. Jag vet att ingen bryr sig, men det finns vissa så Tucker Carlson, högerekonom, var ute och rasade, men annars är det ganska tyst om de amerikanska statsfinanserna. Och det är det ju för att alltså så här är det är inte så att marknaden inte bryr sig. Man kan ju titta på, som vi ju gärna gör i det här programmet, titta på swapspreaden, alltså skillnaden mellan statsobligationsräntor och bankernas räntor. Bankernas räntor kan vi kalla det. Och den
i USA avspeglar ju att statsskulden är betydligt högre än i ett land som Sverige, som andel av BNP. Och man kan till och med räkna på det där med ganska mycket salt, så kan man landa i att varje procentenhet av skuld som andel av BNP kostar ungefär 2-3 punkter. Alltså 2-3 hundradelars procentenheter i 10-årssegmentet. Så det kostar att ta skuld, hanterbart. Och det här är ju också en fråga om timing, kan man säga, precis som Hormuzsundet. Men timingen här handlar ju snarare om, du var inne på åldrande befolkning och strukturen, den demografiska strukturen, alltså när vi kommer in i nästa decennium. Då har vi det här med att socialförsäkringssystemet, pensionssystemet är inte fullt finansierat. Och då får man välja då att antingen dra ner på pensioner och utbetalningar alltså, eller se till att det kommer in mer pengar. Och det där är ju, skulle jag säga, någonting som definitivt det kommer behöva hanteras. Det kommer vara politiska frågor som väljarna kommer behöva ta ställning till och kommer vara varse. Just nu så är det ju så att de politiker som har försökt lyfta statsskulden som ett problem, Var är de? Jag sitter här. Idag sitter jag verkligen i en skrubb här i London, så jag ser ingenting. George Bush den yngre hade det på sin agenda, men hans rådgivare sa bara att det där är dödfött. Du kommer inte få några röster genom att hantera statsskulden. Och man kan väl säga att det gäller fortfarande, för att även om räntorna är högre idag än de var före och under pandemin, så är det inte uppenbart att marknaden kräver någon typ av extra premie utöver de här 2-3 punkterna då per procentenhet, men det är hanterbart. Marknaden har, om vi jämför det här med statsskuldskrisen i Europa, i euroområdet då är det 15 år tillbaka i tiden, då var det ju procentenheter som Italien fick betala till exempel. Det blir ju kännbart. Då är väljarna snabbt medvetna om att här måste vi göra någonting. Sverige-exemplet på 90-talet finns ju också. Men i USA, där är det inte av delvis, kan man säga, fundamentalt kanske rimliga skäl. Det är inte så pass hög statsskuld. Å andra sidan, så är du inne på, underskottet är ju permanentat. Det är ju inte som det var tidigare då, en effekt av lågkonjunktur. Man hade underskott i recession och så hade man lite mindre underskott åtminstone i goda tider. Nu har man ju underskott oavsett konjunkturläge, och det är ju över tid inte hållbart. Men det är ju det där över tid. Marknaden kan ju säga att det är inte uppenbart att det är ett problem under de närmaste åren, och då så påverkar det inte. Det här att dollarn har stärkts trots alla Donald Trumps utrikespolitiska äventyr och fortfarande ändå bevisar sin roll och sin plats som världsvaluta i världen. Gör det att man kan strunta än mer i de amerikanska statsfinansernas dåliga tillstånd? Det här att USA har världsvalutan brukar ju lyftas fram med rätta som en anledning till att de kan låna mer än andra, för att man hela tiden har den fördelen att du kan alltid trycka med dollar och, nu förenklar jag väldigt mycket, och få folk att köpa dessa, och då klarar du det ur den här typen av kriser om det skulle ske, och det vet alla. Så att dollarn fortfarande är så stark, spelar det roll här? Det gör det absolut. Man kan säga att de två hänger ju ihop. Skulle vi ha ett ordentligt ifrågasättande av dollarns roll, då skulle man antagligen ha det av amerikanska statsobligationer också. Under Irankriget så kan man ju säga att dollarn har ju bevisat att den handlar som den brukar. Vi har ju sett att dollarn har förstärkts. Vi har sett att andra valutor som har råvarukoppling, som norska kronan, har förstärkts, och valutor som är små och utan råvarukoppling som svenska kronan har försvagats. Så på det sättet så beter den sig som det brukar. Vi får ju gå tillbaka till Liberation Day och den tullturbulens då vi hade faktiskt en annan dynamik i dollarn som var kanske mer oroväckande. Samtidigt kan vi se då att amerikanska statsobligationsmarknaden är ju inte riktigt den typen av safe haven som det brukade vara. Vi ser, apropå de här swapspreadarna, vi ser inte att man köper treasuries eller att priserna rör sig till förmån för treasuries när det är marknadsturbulens som det har varit under delar av den här konflikten. Så att på det sättet kan man säga att lite har ju statsobligationer i USA förlorat sin glans, men det är långt ifrån att man
har en riskpremie kopplad till dem, utan den premie som är kopplad det är snarare relaterad just till att statsskulden idag är mycket högre än den varit historiskt. Det finns mer papper. Och USA är inte ensamma med det här. Vi ser det i Tyskland till exempel. Det finns mer tyska bonds till investerare. Ja, då blir de prissatta på ett annat sätt. Och varken i USAs eller Tysklands fall så är det huvudorsaken är inte att det finns en riskpremie direkt, utan det är snarare en utbudspremie. Vill man låna mycket pengar så kostar det lite mer. Då kostar det lite mer. Ja, så inget större skäl att oroa sig just nu för utvecklingen av de amerikanska statsfinanserna. Men någon gång kommer någon i framtiden behöva ta tag. 2032 där någonstans, om vi håller på det så får vi kommer säkert återkomma tidigare också. Men... Finns det någon i familjen Bush som liksom kan komma in där? Jag tänker på det är liksom de här dynastifamiljerna. Finns det något barnbarn där som kan liksom komma tillbaka och bli president och ta tag i det där? Jag vet inte om det var den senaste presidenten som på allvar talade om det här. Bill Clinton pratade ju om detta också på 90-talet. Ja, då var det ju faktiskt så att man hade budgeten i balans. Yep. Det var ju kanske inte ens, jag vet inte ens om det var primärt Clintons förtjänst, utan det var ju väldigt goda ekonomiska tider. Ja, så det har hänt, och den här situationen, och det tycker jag också när man tittar på de här siffrorna, det har ju bara jämfört med förra året har det ju blivit värre. Alltså det blir värre snabbt här, tycker jag. Ja, alltså, och den senaste budgeten, det var ju det som var en viktig orsak till konflikten mellan Elon Musk och Donald Trump. Just, den hade jag helt glömt. Man glömmer så mycket här. De två herrarna jobbade ihop. Musk blev ju ordentligt irriterad på att man presenterade den här stora vackra budgeten, och han pekade just på den motsägelse i just det namnet. En budget kan inte både vara stor och vacker. Antingen är den stor eller så är den vacker. Och är den vacker så är den liten. Ja. I alla fall om det är en statsbudget. Men så att absolut, Big Beautiful Bill, den förvärrar ju läget. Definitivt. Ja, politiska val hela vägen här i alla fall. Vi får fortsätta följa det här, ja. Den här utvecklingen. Vi går vidare. Jag sitter ju den här veckan i en skrubb i Primrose Hill i London. Lång historia. I vanliga fall så bor jag på landet, och förra veckan så var jag i en mataffär med mina barn då ute på den engelska landsbygden, och jag såg att där de har tidningar och magasin och så vidare, så var det ett magasin som hette How to use ChatGPT. Och då tänkte jag att om ett sånt magasin trycks, produceras och levereras till den här mataffären mitt ute där jag bor, vilket är då väldigt mycket ute på landet, då har det här bolaget och den här tjänsten onekligen slagit igenom. Men jag tänkte också att börja köpa det här magasinet och ha det, för att det här kommer bli ett roligt skämt om 10 år när alla har glömt bort. Vi kommer ha AI och allt möjligt, men det här att ChatGPT just var så stort kan ju mycket väl vara någonting som är bortglömt om 10 år, för så brukar det ju faktiskt se ut. Det finns den här gamla regeln att den teknik och de bolag som är ledande i början av en teknikvåg inte blir de som faktiskt blir vinnare i slutändan. Vad tänker du om det, Claes? Ja, men absolut, att plocka vinnare är ju svårt, inte minst när det gäller tekniksprång, och man kan ju säga att det är first mover advantage som gäller initialt, och det var ju ChatGPT som var verkligen ledande. Men sen gäller det ju att tjäna pengarna då också. Då är det ju inte självklart att man har förutsättningarna som andra som har haft kanske andra kompetenser och sådär. OpenAI missade ju sina intäktsmål här nyligen. Det ledde till att aktier kopplade till AI föll. Det var mål för användare och intäkter. Så att det skakar ju. Det är ju dyrt att driva ChatGPT. Det är en svår affärsmodell. Precis, och de ska ju försöka med en IPO i år ju. Så att den är ju med hög värdering naturligtvis. Så att det är ju spännande. Och det är ju inte oväntat att det här skulle bli, att inte alla de här bolagen kommer gå vinnande ur den investeringsvåg som sker. Det är ju nästan att förvänta sig, så brukar det se ut. Tekniken brukar överleva.
när vi tänker på nya tekniker, men att plocka vinnarna, det är supersvårt och vi vet att alla kommer inte vara vinnare. Nej, och en del menar ju att just på grund av de här problemen så kan vi snarare förvänta oss en börsnotering från OpenAI nästa år och inte detta året. Så att vi får se. Men apropå det här du säger om att många bolag som en gång såg ut som själva framtiden blir betydligt mindre viktiga så småningom, så har jag veckans lista på detta tema. Låt höra. Plats nummer 3. BlackBerry. Hade du en BlackBerry, Claes? Du är precis den typ som jag tänker mig hade en BlackBerry. Hade faktiskt inte det. Jag hade nog Nokia samtidigt. Ja, det är för sig ännu mer du. Men det är nästan svårt att förklara för kidsen idag hur dominerande BlackBerry var. Det här var, som jag minns det var liksom folk som var lite viktiga som hade de här mobilerna med små tangentbord, och det sades att de var så säkra. De var så säkra, så hade man ett viktigt jobb så skulle man ha en BlackBerry. Det signalerade liksom makt på något sätt. Men BlackBerry gjorde ju någon sorts felkalkyl här. Trodde att mobilen främst var ett arbetsverktyg, medan Apple insåg att mobilen borde och kunde bli hela våra digitala liv, och att framtiden var kameror och appar och sociala medier och underhållning. Och BlackBerry finns fortfarande kvar, men nu som ett litet mjukvaru- och cybersäkerhetsbolag. Mycket långt från den dominans som de en gång hade. Så det är en sedelärande historia för OpenAI. Ja, men både BlackBerry och Nokia viftade ju bort iPhone när den kom, och båda hade ju satsat på snarare då att ha tangentbord, och att det andra sågs just som en leksak och som inte kunde hota åtminstone så att säga businessdelen av efterfrågan. Så att det var ju många feltänk där helt enkelt. Många feltänk. Plats nummer 2, veckans lista andra bolag som en gång i tiden såg ut som framtiden. Netscape. Det här var ju företaget som faktiskt symboliserade internet. Jag minns ju till och med jag. Börsnoterades 1995. En del ser det fortfarande som startskottet för hela dotcom-eran. Sen hände något. Microsoft fattade det här beslutet som var lika brutalt som det var effektivt, att ge bort Internet Explorer, alltså gratis tillsammans med Windows. Alltså Netscape var ju, för de som inte minns det, en webbläsare. Det var där du gick in och surfade. Men genom att ge bort Internet Explorer, en annan webbläsare, gratis, så blev då webbläsaren inte längre en produkt utan bara en funktion i ett större system. Och det här dödade Netscape. Så att arvet finns ju kvar tekniskt, men... Ja, men det finns ju fler exempel. Man kan ju, mer närliggande exempel är ju Zoom under pandemin, som ju var superpopulärt och jättehögt värderat, men där gjorde ju Microsoft samma sak. Man sa att vi biffar upp Teams lite grann, och det har ju alla, eller kommer att ha. Och då är det svårt att konkurrera när man har den typen av nätverkseffekter som Microsoft har. Så vill det ju till att den produkten man lanserar verkligen är unik, och varken Netscape eller, även om både Netscape och Zoom var ju så att säga först med den kvaliteten, så var det inte så svårt att kopiera den. Nej, och det är verkligen en läxa från historien, att de här sakerna, om de går att kopiera så kommer de att kopieras. Tror du att det är så här Microsoft tänker nu när man integrerar AI i alla sina produkter i en väldig fart? Absolut, helt och hållet. De vill ju se till att man inte, att användare kan fortsätta använda deras produkter främst. Ja, så det är väl Lex Netscape för dem. Plats nummer 1, veckans lista. 3 andra bolag som såg ut som framtiden en gång i tiden. Cisco. År 2000 var det här världens högst värderade bolag. Det var alltså inte Apple, inte Microsoft, utan det var Cisco. Och det var på många sätt inte irrationellt. Alla visste väl då att internet skulle förändra världen, och Cisco sålde själva infrastrukturen. Det här var routrar och switchar och nätverksutrustning och allt vad det heter och inte heter. Så man byggde liksom motorvägarna för som hela internet skulle köra fram på, säger jag nu med en dålig metafor här.
Och marknaden prissatte bolaget då väldigt högt förstås. Men Cisco var inte de som kom att äga framtidens vinster på internet för alltid. Det är fortfarande ett ganska stort lönsamt bolag. Säljer fortfarande ungefär samma saker, men det är inte längre centrum för hela den här tekniska fantasin om internet som det en gång i tiden var. Mer av ett stabilt litet industribolag. Vad kan vi dra för slutsatser av detta? Man kan ju nämna i samma telekomoperatörerna i Europa sågs ju som de som verkligen skulle gynnas av internet, och så blev det inte heller. Så det var ju också inte feltänkt när det gäller tekniksprånget eller teknikrevolutionen, utan bara att plocka vinnarna. Ja, så har det varit historiskt och så lär det bli den här gången. Alltid svårt att plocka vinnare, men det blir sällan de som en gång i tiden såg ut som vinnare i början av en teknisk revolution. Jag tycker slutsatsen av veckans avsnitt är väl, oljepriserna, det är nog ändå ganska logiskt att de inte är uppe på $200 per fat trots den här enorma störningen, historiska störningen av oljemarknaderna som fortsätter här i världen. Amerikanska statsskulden, så småningom ett problem, kanske inte någonting att oroa sig för nu. Däremot, OpenAI faktiskt finns det historiska skäl att oroa sig för, eller i alla fall att tro att det här kanske inte kommer vara det som vi fortfarande använder om 10 år. Det här var veckans avsnitt av Världsekonomin. Vi är tillbaka igen nästa torsdag. Innan dess, missa inte de andra viktiga poddarna från EFN. Dominoeffekten om global ekonomi och makro. Börssurr med Henrik Mittelman och Gabriel Mellqvist. Glöm inte att ladda ner EFN-appen för att läsa bland annat mina texter och inte minst nyheter om allt som hela tiden pågår i världen. Och Finansmagasinet bör man också prenumerera på, kommer en gång i veckan. Jag är krönikör där, till exempel har den här veckan skrivit om ekonomisk krigföring och en spännande bok från 1939 som finns här på National Archive i London och som inte är digitaliserad men som har blivit superpopulär på sistone eftersom alla vill läsa den här världens första manual för ekonomisk krigföring för att veta vad de ska göra i nuvarande läge. Men Världsekonomin är tillbaka igen nästa torsdag. Tack. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.